Det har blivit dags att ta vårt pick och pack och åka till Frankrike. Vi ska kidnappa Josse, hon har ingen aning. Alltså hon ligger hemma at this moment och alltså gråter hysteriskt. Och alltså det är ju massa grejer som kommer ske under den här resan. Jag tror inte ni förstår hur taggad, alltså jag har gåshud för att jag är så taggad. Och alltså jag fick ett sms av Jonas igår och bara, alltså Josse gråter hysteriskt liksom. Så att hon trodde verkligen att det var jag. Och sen har hon insett att hon ska inte vara i Sverige. Och hon tror inte att jag får flyga. För att alltså, det här är absolut sista veckan jag får flyga. Så nu ska vi packa inför Frankrike. Och hon har ingen aning, vi åker imorgon. Och då ska jag, för det är jag och Moa. Och sen kommer Gertrud dagen efter. Alltså det kommer bli så jävla bra. För att alltså, jag tror inte ni fattar, men jag kommer att gråta när jag säger det här, men Jonas ska fria! Det är så jävla sjukt. Så att, alltså hennes första överraskning är ju att så här, okej, men det här är hennes 30-årspresent från mig, Moa och då Gertrud. För att jag vill verkligen ge henne någonting nu och inte vänta ett år eftersom jag kommer föda allt när hon fyller 30. Så att så här, hon kommer ju typ, jag tror hon tänker nu att det är Jonas. Och då tror jag att hon typ ändå tror att han ska fria. Men sen kommer hon se då imorgon när vi går på planet att det är jag och Moa. Och då kommer vi överraska när vi har hyrt bil och så ska vi bara ha mys kvällar i ett jättefint hus vi hyrt. Sen kommer Gertrud på onsdagen, men så på fredag kommer Jonas och då ska han fria. Alltså det här kommer bli så fucking bra, det är helt sjukt alltså. Det är så kul att få filma bakom kulisserna. Jag tänker att jag ska försöka filma så mycket som möjligt till Jussa också som hon kan använda för. Alltså det här är det största som kan hända ens bästis. Och hon har ingen aning, så nu packar vi. Då går vi in här, jag har redan börjat faktiskt, så bra jag. Så bra är jag. Jag kan liksom inte släppa att vi hade liveshow för bara typ 24 timmar sedan. Och nu ska det här ske. Alltså finns det något gulligare än så här? Alltså mini rengöring. Och här har vi liksom mini, det är ju double cleansing. En mini Foreo. Alltså mini av mitt favorit. Allt är så litet och så sött. Och nu är vi på G, men alltså jag vet inte vad det är för fel på folk. Nu är jag gravid, cranky. Men alltså Moa, du skulle vara här 8:30. Klockan är 10. Så skriver jag bara så. Hon bara, jag åker 8:30. Men åker 8:40. Nu är klockan snart 20:09. Josses taxi går om 20 minuter. Och vi måste vara där innan henne. Nu är vi på Arlanda, så vi hann. Josse sitter i taxin. Men vi skulle vara där för en timme sen då. Ja, vi skulle ha varit här för en timme sen, but I blame nobody. Nej, but men jag blame nobody heller. Jag blame you. Ja, men det är inte riktigt. Jag är i taxin. Jonas är kvar hemma, så det är inte han. Och det är ingen i taxin. Jag trodde liksom att typ taxin också bokade just för lav. Men jag håller på att spränga av nervositet. Det här är helt sjukt. Nu har vi tagit oss in och nu sitter vi på loungen, vilket gör att nu kan vi andas ut, för vi vet att Josse kommer inte ta sig in här. Hon kanske går ut och kika. Nej, men så nu ska vi ju ta henne till Frankrike. Det är så jävla sjukt. Hon har ingen aning, ni såg ju, jag la ut, men hon var ju nyss i en taxi. Och hon trodde att det skulle vara någon som var här och plockade upp henne. Eller i taxi, eller att Jonas skulle med, men Jonas ska ju inte med. Vad ni vet, än så länge i alla fall. Skål för att vara fantastiska vänner vi är. Vad gör vi? Jag vet inte. Jag vet inte. Det var det sjukaste. Att vi precis. Jag tror att jag typ skojade med dig också. Det var det sjukaste. Men för hon måste ju ha sett oss och ignorerat så att hon har förstått att det inte var en del av planen, eller? Fast hade man gjort det? Hade man varit så snäll? Nej, det hade man inte varit. Nej. Nej, men alltså jag har ju precis då så du sagt att hon inte skulle komma in. Och sen är plötsligt titta på mig och dra en trenchcoat över huvudet och bara, Josse är här. Jag bara, nej. Du driver. Hon bara, du hör ju. Och då hör jag Josse.
Oh my god, och hon satte sig med ryggen emot. Det var ju sån jävla tur. Så att hon... Jag tror inte hon såg oss. De som jobbade. Det måste vi gick ut som två spöken. Det är ingen jackorna överhuvudet. Åh herregud. Hon har i alla fall inte upptäckt oss än. Ni som reser med gruppen som igår ett biljetter där ni kan vara från här manuella borgen. Gruppen. Vad fan är det här? Jag kissar på mig. Jag kan inte fatta. Vad är det här? Vi har planerat så länge. Och jag vill att ni ska visa hur långt du var. Vad har ni på mig? Vänta. Du måste ju byta av. Nej. Att Josse lyckades överraska. Nej, fan vad fint. Vi borde nästan, förlåt. Jag har inte hållit koll på när jag ska komma. Men Josse, vi satt ju i Amex-loungen när du kom. Va? Så Moa bara, Josse här, Josse här. Alltså du gick precis förbi oss. Så vi fick kry... Har Jonas sagt att jag skulle spela in samarbete? Nej, han skrev det sen. Jag har ju slängt av notiser för att liksom... Och då tänkte du så här, perfekt. Jo, där är andra platsen inte Josse kom. Där hade vi då tänkt att överraska dig. När vi kom in så skulle du sitta själv på rad. Jag så skulle vi komma absolut sist. För det stod i sista brevet, eller i mejlet stod det eftersom vi är redan på plats. Ah. Och då sa Jonas här, känner ingen som utomlands? Jag bara, vem ska jag? Jag, bara, alltså, jag började tänka att det var någon så här gammal barndomskompis. Jag var så här, åh nej, alltså, det är jättedelt att jag ska tillbaka på resa med någon som bor i Frankrike. Det är konstigt att åka från Paris själv. Men också, förlåt, men det här var ett värdelösaste livet. Du vill ta en gruppbild när du åker av. Ja, okej. Nu har vi landat i Nice och ska beställa lite käk innan vi drar till nästa destination. Bonjour! Alltså, jag är i chock. Alltså, det är så trevligt. När det var i tre personer. Men det... En fucke! Men alltså, jag visste inte dock att vi hade sea view. It's a view with a sea. Och sen har vi då poolen. Alltså här är lounge area. Och där nere är poolen. Det kan jag visa sen. Hörrni, nu har vi verkligen... Vi har suttit vid poolen och gjort upp en liten plan. Och vi har berättat schemat. Nej, jag får inte veta allt. Nej, inte allt, men vloggen vet. Vloggen vet. Okay. Vloggen vet. Men ja, så nu ska vi åka och handla. Och det finns ju inget trevligare än att handla utomlands. Det är fan en riktig frid och frid. Jag tror vi ska upp. Anke? Vi har gjort ordning lite middag och så här ser det ut. Girl dinner! Girl dinner! Det här är så typiskt girl dinner. Då har vi alltså lite tortellini vi har. Plock middag. Plock. Okej, plick eller plock. Jag har ingen smink. Alltså, min smink är för att jag har badat som ni ser. Fetos, alltså röror, bröd och pasta. Sås är det absolut viktigaste. Vi har ost. Du har pasta, du har get the essentials. Okej, men hörni, nu ska vi ha, förlåt, nu ska vi ha girl dinner fram till TV:n. Vi ses imorgon. God morgon hörni, nu sitter vi faktiskt och tar varsin kopp kaffe innan promenaden för att Josses brunta sol hade läckt ut hela hennes väska så hon står och kokar hennes kläder.
Nu ska vi ta en PV till närmsta bageri och köpa lite färskt bröd och croissanger. Och sen ska vi ha frukost här. Så att det är fan varmt ute. Det är jättevarmt. Så ska vi göra frukost. Alltså kolla på de här sjuka tomaterna. Alltså de är så trevliga. Va? Gula tomater va? Vi tar den gula. Yes. Det är en pumpa alltså. Ja alltså så trevligt. So nice. Så nu har vi gjort frukost. Vi har på oss pyjamas. Och man bara klockan är 11:30. Och alltså this is our breakfast. Alltså färska croissanger. Grekisk yoghurt utomlands. Är så god. Ja. Alltså vi ser lilla hatet. Vi har inte kvar någon baguette eller? Alltså hörni, jag är så lycklig för att vara här. Nu sprang jag upp för att jag hämtade ett spel vi ska köra som heter Krypterat. Och min lilla medicin. Och då är det ju då järntabletter och... Alltså jag följde ju aldrig upp om min urinvägsinfektion. Men den gick liksom inte över. Och sen... Alltså jag slutade ju få ont efter typ 5 dagar, men så tog jag ytterligare kissprov och då visade det sig att jag fortfarande hade urinvägsinfektion, även om jag inte kände något jättekonstigt. Vilket ledde till att jag glömde hämta ut mina tabletter som skrevs ut typ 15 september och gjorde det precis. Så nu håller jag på att knapa dem här så att jag hoppas på att alltså inte få tillbaka den här urinvägsinfektionen, i alla fall smärtan liksom. Ibland är man ju dum i huvudet och lat. Och det är verkligen jag. Men alltså förstår ni, när den här vloggen släpps så är det ju vecka 35. Men nu, oj hallå. Vecka 34. Och snart är det dags. Alltså, ah, jag är så taggad. Alltså vi ska få en liten kille och jag är så taggad. Jag är så taggad. Jag vill bara ha ut det här barnet nu och bebisgosa och ligga och sniffa. Hallå? Ni vet ju någonting! Jag känner inte igen rösten. Är det Tully? Oh my god, jag skulle skriva! Oh my god! Fy fan vad du tror fler! Jävlar vad söt hon är! Livslevande viking har tagit sig in. Alltså, oh my god. Jag är darrig. Alltså, där uppe, älskade lilla. Nu har vår andra surprise kommit. Och det är vart är hon? Ser man det? Jag tror det är GT. GT is here. Lille GT. Jättekul. Nu har vi, oj, aj, sol. Fixat oss. Och det är dags att preppa lite drinks. For a crazy night out. Woo! We're getting wasted! Av dem här i samma plats. Nu har tjejerna beacherna. Och det är vi menar. Nu ska vi gå på middag i Juan La Pen. JLP. På plage la chete. Jag filmade inte så mycket, men det var alltså maten, vi var det nog med sås. Vad sa du? Maten var inte bra. Men deras fisk var ju tydligen otrolig. Min firra var otrolig.
Det var ju toppen. Ja, men det var ju dock väldigt trevligt. Jag bara, men längs hela den här stranden så finns det ju massa fina grejer. Så att, fina grejer, fina restaurang. Så vi kanske ska se om vi ska testa någon ny. Kanske blir fredag. Ja, men nu är vi bara på restaurang för mig. Alltså för mig. Bort bilen. Har du en AirTag i bilen? Nej, jag bara missar location på den här bilen. Jag tog också någon bil. Justera platsen. Där. Jag tog en video när vi åkte in på gatan. Där har vi den, lilla Bettan. För killarna behöver inte kolla också vad det är för någonting. Alltså vi har det så mysigt, vi har åkt till Billionaires Bay. Vi trodde att den där långa var Mustafa Mufasa. Alltså hej vloggen, och jag ber om hemskt mycket om ursäkt. Men jag vet inte vad dagarna tar vägen. Alltså förstår du att det redan är fredag? Nej, det är, jag blir så ledsen. Det är helt... Jag tyckte det lät så jävla länge när det var liksom tisdag till söndag. Jag vet. Men det är liksom... Och nu har vi liksom, vi åker tidigt på söndag så vi har bara, idag är det fredag, vi har bara lördag kvar. Sen åker vi och jag känner inte att jag är redo för, nej, jag har en till sån morgon. Sen måste vi åka hem. Nu så ska vi faktiskt, vet du det? Vi ska få en jättetrevlig lunchrestaurang. Det jag skulle säga är att vi ska äta lunch på det här jättetrevliga Anti Beach Club. Ah, exakt, det är helt rosa, det är så fint. Alltså I love it, I love it, I love it. Och sen är det någon överraskning till mig. Jag klarar inte av mer överraskningar. Nej jag vet, men det var, det här är ju lite mer en funny thing. Ni som kolla på den här vloggen, vet. Aha. För jag har ju sagt det. Han vet bara mig. Ja, men det var bara för att när jag, alltså de var med när jag liksom bokade. Mm-hmm. Alltså, jag orkar inte. It's so fucking... Men jag frågade om det var adrenalinfyllt och det var lite sa ni. Alltså, semi. Ja, du får ju ändå tänka att jag kommer ju inte få. Nej, hjälp! Men jag ska ändå få med det här då. Man bara... Nej, men du behöver inte tänka på det. Okej. Okay. Kallskärm. Ja, det är spännande, du kommer aldrig kunna spännande, gissa. Spännande, spännande! Ni är sjuka. Mm. Follow us to Antipa Beach Club. Här är också våra outfits från House of CB. Alltså, den här klänningen är den mest magiska. Alltså, jag är så jävla avundsjuk. Jag är så fucking avundsjuk, alltså. Ja. Och ja, det enda som funkar med min mage. Jag längtar så mycket till att bara inte ha den här. Alltså förstår man bara kunna klä sig vad man vill liksom. Men du är så fin. Nej. Lille man, vi sa att vi inte på tjejresa ju. Nej, vi är inte på tjejresa för det är en kille här. Så vi avnjutit en god lunch. Tjejerna är lite brusade. Och nu ska hon upp på äventyr. Och så säger de att du inte får dricka in. Alltså, jag blir... no, it's okay. Oj, nu är det take over. Nu är det take over. Ska alla vara med nu på en grupp? It's filming. Right now. Men ska vi ta en grupp in? Ska vi ta en grupp in? Ja! Mina can you take a picture with our phone? Yeah?
Man tror att han är Leo, our new videographer. Filmat min tittarvlogg. Ja, är du redo? Fast vi kan ju filma åt dig. Jag filmar ju dig, alla vi filmar. Vi filmar ju dig, så att in i... Nej, jag ser inget. Ska hon ha hörlurarna också? Ja, alltså, fast det blir för varmt. Är du nervöst, va? Nu händer det grejer. Nu mår du, gumman. Ska hon ha hörlurarna också? Okej, det är dags för överraskning nummer 110. Jag orkar inte tjejer! Det ser som miniatyrfilmen. Jag ser inte att jag filmar. Fina, jag får inte se. Vi är på väg från en restaurang nu och de har sagt att det ska vara semi-adrenalinfyllt. Det vi ska göra nu, vi har ingen aning om vad som händer, men tänk på. Okej, så får jag lägga sådana. Vänta, här kan vi gå över. Oh my god, vi är på en motorväg alltså. Du har ju bilar. Moa, ta också film till Hon har... Men gud, det här är ju tortyr. Det här är verkligen taskigt. Ja, det här är typ inte... Jag ångrar mig redan nu, what the fuck. Okej, ta ett stort steg. Ett stort steg, det är stort här nu. Ja, precis, nej, det är verkligen inte. Där, shit. Det där måste vara så läskigt. Stopp. Ja, för jag kände att jag tog ett hål. Nu är det till steg ner. Stopp, försiktigt där, fram lite. Du kommer få andas sen. I promise. Vi kanske ska... Nu är det lite mer rakt. Var är vi? Det finns inga klippor i torsan. Vänta, en sekund. Okej. Där. Vänta. Nej. Du måste inte slänga i det, mamma. Nej, du får inte sitta. Absolut inte. Ta det lugnt. Men du måste ta det lika lugnt. Okej, men vänta. Nej, du får inte skrika fel. Vänta här. Vänta, kan du stå helt still? Ja. Nu kommer jag ta av dem här. Men du måste ha kameran. Ja. Och du måste blunda. Du får inte kolla heller förrän jag säger till. Är du underskott? Ja, lova. Blunda. Svär. Blunda. Nu kommer jag titta. Hallå! Släpp klänningen då. Släpp klänningen och vänd dig om. Ja. Oh my god. Jag fick det.
Love you. Som ni förstod så var det alltså ett litet frieri som vi har beskådat. Alltså det har varit så jävla kul att styra det här och nervöst och allt där till. Alltså jag är ett vrak, alltså nu är jag bara så trött. Men också så glad för Josefs skull, alltså hon förtjänar verkligen det här. Och det var, alltså det var det drömmigaste jag har sett någonsin. Alltså det här frieriet slog allt. Alltså vi satt där, gömde oss och kollade på. Och var helt i chock. Och nu ska vi ut och äta middag och fira. Men ja, nu ska vi ut och fira. För att i natt åker vi hem. Och då är de kvar. Alltså. Josse och Jonas är alltså kvar. Såklart. För att fira lite själva. Så att ikväll vi var så här. Antingen om ni vill äta själva eller så följer vi med. Och då så vill de att vi skulle följa med. Så nu ska jag äta en mysig middag i Antibes. Så ska jag hämta mina barn och så. Jag är så glad nu att alla de här jävla överraskningarna är över. Alltså det har varit så svårt att hålla sig och inte säga någonting. Alltså det har varit fruktansvärt, skulle jag vilja säga. Men nu kör vi. I'm in love. Ja, nu sitter vi här i solnedgången och försöker läsa menyn på det här stället. Talfötterna i slash kan smaka för översättning. Och så har du talfötterna i slash kan smaka. Ja, men det är bra. Den tar jag. Vilken då? Jag vet inte. Folé. Det är askonstigt. Ta fötterna i kan smaka. Men vad... Hej då gänget. Oj, ni får inte med någonting, tja. Fem kram. Vi får bara med, jag får vara med Jonas av fem tjejer. Love you. Love you. Titterduvorna. Gå hem nu och gå igenom bilderna. Ja, det ska vi göra. Det är precis det ni ska göra. Love you. Hörrni, vi har packat. Vi har haft en myskväll. Och nu är det dags att gå och lägga sig. Jag är så fucking trött. Flyget går 7 imorgon. Vi har mellanlandning, vilket jag är så otaggad på. Och sen direkt när vi landar ska vi till vet du? L som fyller år. Och jag är så jävla stor nu. Alltså. Förlåt. Nej men nej. Alltså nu finns det ingen mer plats här inne. Alltså varenda rörelse den här lilla killen gör så är det så här, nu kom någonting ut. Nu alltså så här, det han är på väg ut. Herregud. Alltså jag vet att jag skulle avsluta vloggen, men jag kom precis hem och väntade på att mina barn ska komma hem. Och alltså min pojkvän har levlat upp för att jag förväntade mig att komma hem till kaos. Och han har alltså bokat städ. Och på vilket sätt jag märker det är ju för att det är för, det luktar för gott, det är för fint. Och den här grejen brukar jag störa mig på för att jag missar alltid städet. Att göra att dra ner så att den hänger så. Han är fantastisk, shit. Han vet hur han får mig på bra humör. Jag är helt slut fortfarande efter resa. Jag måste fortfarande smälta att min bästa tjejkompis är förlovad. Det känns så vuxet och jag vill typ inte smälta det riktigt än. Man bara står här med tredje barnet. Nu ska vi på kalas, så att, puss och kram.